Var har du hittat den här någonstans? Den låg i en container. Nej. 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 One more guest coming up. All the way from Hollywood, it's Jennifer Åkerman. Kramas man eller pussas man med? Jag pussas. LA. Är det tre gånger? Vi kör ett tag. Hur är det? Det är bra. Vad äter du på? Knäckebröd. Knäckebröd? Du är i Sverige nu, så du är direkt in på det svenska. Med kaviar? Kallas kaviar? Nej, keso. Keso? Svenskorv. Är det det du saknar mest eller? Nej, men det är jävligt fint. Tycker jag inte den här brända löken och... Den är inte så förtjust i. Men, brända kan inte, jag menar rostad lök. Rostad lök, ja, precis. Du har inte börjat bryta än i alla fall, som Victoria Silvstedt. Nej, det kommer jag aldrig göra. Eller Dolph Lundgren var ju värsta av alla. När han kom, jag han bara, det var faktiskt svårt att komma hem och det blir... Men nu, jag tror han ändrar sig, det var många år sedan, nu är han äldre och visare tror jag. Jag träffade faktiskt honom typ i Texas, jävligt random ställe. Mm-hmm. Både han och min kille gör sådana här conventions när man åker och sitter och vet såhär bås och signerar massa bilder och så. Ja. Och då var han också där, vi var ju de enda, vi såg ju så jävla svenska ut båda två i det här, in i green roomet. Var det bara att få ner och komma på mitt namn och säga hej, så gjorde jag det då. Och sa hej, han bara, jag tyckte att jag såg en annan svensk liksom. Man sticker ju ut lite grann som en svensk i Texas. Ja. Men han var skittrevlig, snygg man. Ja, alltså, min pojkvän bara, är you okay? Typ. Jag bara, oh, sorry. Jag bara, damn, he's beautiful. Han är bara så här, så himla manlig. Och liksom, han är en sån man som blir... Jag tycker att män ser bättre och bättre ut desto äldre de blir. Många. Ja. Till exempel, och han är en sån person som nästan tycker jag ser bättre och bättre ut. Mm. Alltså skulle kunna vara lite för vet jag, Nick Carter när han var ung. Alltså lite för sådär söt. Just det. Snygg. Men jag gillar när liksom, det blir lite mer rough över det hela. Ja. Lite Schyffert liksom. Ja, du gillar Schyffert? Vad tror du folk inte vet? Alltså har du något så här? Nej, men jag tror inte folk vet. Jag tror inte alla folk vet som jag är, absolut inte. Men jag tror inte många vet om att jag liksom hållit på med musik typ nästan 10 år och haft rockband och stått på scen och kastat ut glas ut ur scenen och rockat loss och hela den biten. Är du, när du går på scenen, då händer det någonting liksom? Nej, jag är fortfarande nog ganska själv, men det var mitt första band jag hade. Då spelade vi på typ Viper Room, House of Blues och de klubbarna i LA som är väldigt så rockställen. Mm. Och där spelade vi ganska väldigt ofta och det var ju skitkul. Då var man också så här 2021 och liksom bryddes inte ett satan om vad någon tyckte om en. Mycket mer än vad jag gör idag. Det var en jättekul tid verkligen när man bara kunde gå helt lös liksom. Ja. Det var jättekul. Det var ju typ min, jag har inte gått till musikskola eller så. Jag har bara lärt mig själv liksom att spela gitarr och lärt mig själv att sjunga och lärt mig skriva musik genom andra och mig själv och liksom bara hållit på med det länge. Så det tror jag inte folk vet. Men vadå? Och då kastar du glas på publiken? Nej, men kanske inte glas, men att man liksom kanske, du vet, har glas och så du vet, kanske man... Så känner man bara så här, varför ska jag ställa in det här när jag kan kasta det i ansiktet på någon? Att man liksom, jag vill inte säga kasta i tallen. Så här är det umgås med bloggtjejer. Jag är ju bloggtjej. Yeah. Jag såg en sån rolig grej på när... Fast det blir för lite du, känner jag. Lite hur? Nej, men för lite du. Jaha. Där har vi det. Nej, men alltså man så här, killar som är ihop med just bloggtjejer. Det var så roliga bilder hur de får stå så här, hela semestern. De har valt någon som är supersnygg men väldigt narcissistisk. De bara får stå och ta bilder på när de ska göra 2000 olika poser. Sånt förhållande vill man inte ha. Men jag är faktiskt det med min kille också. Nej. Jo, för att han har så mycket följare och han är skitrolig på att ta bilder för sig själv. Och de är helt galna i liksom, han och hans karaktär. Vad är det svenskaste ni har? Det ser gott ut. Potatismos, hemlagad. Hemlagad potatismos? Ja. Det är fint. Kiosklagad, klassiker. Du kan Hassan-sketchen. Bor ni i kiosken? Nej, vi bor hemma alltså. Ja, då är det, inte hemlagad. Kiosklagad. Så kiosklagad mos. Aha. Kan man få på en tallrik? Mos, korv, bostongurka, senap och ketchup. California.
kan inte ha en musiker och sångerska i sin bil utan att göra någon slags musikaliskt försök. Så. Jag har tagit med mig, du kan eventuellt. Här. Oj, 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 vilken fin. Lite flower power. Lite, eller? Oj, inte spelat på några år, eller? Nej, men det är en döv kille som har stämt den. Oj. Vad har hittat den här någonstans? Den låg i en container. Nej. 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 Det är en av filmkillarnas tjejs gitarr. Jag är inte musikalisk på det sättet, men till och med jag kan säga att det låter inte som den mår bra, den här gitarren. Du får ta sjunga vad du vill så försöker jag vara med. Det är tystnaden du hör. Åh, oh, fortsätt. Det kan jag på svenska ju. Det kan vara bra. Det var så här, open vet du, open world heter det så. Man bara så här, lite Lars Winnerbäck. Det är tystnaden jag hör. Jag tror att jag skyddar mig, eller jag märker att jag skyddar mig, så jag lägger till mig med någon fånig röst för att jag inte vågar sjunga på riktigt. Jag har skrivit typ ett stand-up-komiker-manus till mig själv. What? Ja, det är ju ingen okay, som vill det. Okej, det vet nog fan. Vad du har berättat, det är jätteroligt. Nej, men jag har alltid jättegärna velat alltså, stå upp, vad säger man? Stand-up-comedy, stå upp-komik. Ja, stå upp-komik, så är det så här. En ting som jag tycker är asfett och vill jättegärna göra någon dag. Okej, okay, då har du öppen inbjudan till Raw. Är det så? Ja, det är det sant? Självklart. Okej, vad roligt. Det var så här, kanske en kul grej att prata, speciellt i USA tror jag att folk tycker det är kul att man berättar stories. Hur det är att vara ung tjej, komma dit, om man är svensk, saker händer liksom. Och bara alltid tyckte det var jätteintressant och gått till så här improv theater och sett vad nu ska jag göra, blir inte av, och sen annat som händer kommer fram. Och sen så kom jag ihåg när jag träffade Schiffert några gånger så här, och pratade med honom om det, blev jag ännu mer sugen på det liksom, och pratade. Och sen så då, efter vi träffats en gång så spelade jag in liksom på datorn så här liksom, och bara tog på rec och så bara började prata. Och sen så jag var skitrolig. Och du tyckte det? Ja, men det här blir jättebra. Ja. Det här var några år sedan, så jag hade inte tänkt på det några år. Och sen då härom veckan när jag var på flyg så här var jag bara som tumör. Och bara började skriva liksom allting och det blev rätt kul. Så att någon gång ska jag göra det. Porn and sex fantasies. Meh. They just don't go together. Watch too much shit, you know? There is no way I'm gonna fuck your stepmom or your cousin from behind. Like, come on. Yes, Uncle Sam, I've been so naughty lately. Let's see the behind the scenes of that tape, please. Det är sant, är det? Ja, ja, ja. Det är så jävla... Stand-up comedy, Jennifer Åkerman. Thank you for tonight. Ja, just det. Ja, det känns lite så. Visst är det? Och så den försiktigt trevande hand. Det är ganska jobbigt ändå att ha en dejt i en bil så här. För att, så här, om man ska då ska första kyssen typ, vad fan, det är ganska uppenbarlig så här. Ja, när man ska... Den är lite jobbig liksom. Ja. Har du haft den någon gång? Det måste du ha haft. Nej, alltså jag gillar ju, och jag tänker att det är själen man ser, eller det är ögonen man ser själen. Och sitter man och åker bil så blir det väldigt lite kontakt för man är där. Ja, jag fattar. Som ja. Promenader blir jag heller aldrig riktigt bra. Det är mysigt, det blir att man har en distans. Jag gillar när man kan så här. Ja, men det var någon gång typ att på bio med en tjej eller käkat middag så ska jag köra henne hem. Ja. Måste du ha gjort. Och så blir det ett awkward moment. Och så här, nu så här, bara, well thank you. Ja. Det är mycket lättare att bara, tja då! Ja, liksom. Ja, exakt. Ja, men vi säger hej då. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Ja, trevlig resa hem och ja, på tack. Återseende. Hej då. Tja då!